vad fint det är, för ni är allihopa hjärtligt välkomna. Jag hoppas att ni som sitter här hemma också sitter väl tillbakalutade i länstolen. Jag hälsar er välkomna och så hälsar jag vår första gäst välkommen, och det är Lill-Babs. Förra programmet hade Claes Burling dels en ja-tävling och dels en nej-tävling som han slog ihop till en ja- och nej-tävling i popfrågor. Den flicka som var den lyckliga vinnerskan då, hon hette Gunilla Olofsson, och hon önskade sig att få möta The Beatles som hade varit här på turné. Du har träffat The Beatles ett flertal gånger nu. Kan du berätta lite för oss hur det var? Ja, första gången då var jag på presskonferens. Jaha, så du fick komma in där och se på dem direkt? Ja, just det. Och hur kändes det? Det var kul. Var det? Hade du tänkt dem så tidigare som de var i verkligheten, eller var de? De var trevligare i verkligheten än jag hade tänkt dem. Så du tycker om deras frisyr? Ja, det gör jag. Och deras klädsel? Ja, den också. Ja, och du fick ta på dem också förstås? Ja. Ja. Det är ju inte alla flickor eller pojkar. Alla flickor och pojkar är inte så lyckliga så att de får göra det. Du var dels på en presskonferens med dem, hörde jag, och sen var du på en... Du var på en radioinspelning också på Karlaplan. Hur, kan du berätta lite hur de uppträder? Jo, de var mycket bra tycker jag. Ja, så de har lärt sig vissa steg och sådär? Ja, just det. Ja, steg vad alla rockgrupper har liksom. Mm. Sen var du på, du var även på Kungliga Hallen, ja, på en show. Hur var det? Jag hörde att det var ganska tumultartat. Ja, man hörde inte så mycket av det. Alltså ett liv. Ja. Men du tycker om dem i alla fall? Ja. Och du tycker om Bossa Nova? Ja, det gör jag. Det tror jag att vi gör också. Och vi har vår huskör här, Gals & Pals, som ska sjunga en Bossa Nova USA. Men vänta ett ögonblick. Inte ett program till med de där kjolarna, det kan jag tala om. Varsågod. De är aldrig på frågan. Ja, klipp på. Bra tyg, tror jag. Det är Svante Thuresson som leder här. Han leder med två klipp. Det är Svante.
det var Lasse som vann. Tack. Kom här, Lasse. Kom här, kom här. Tack för det.